Det här var min första tricksboll och det här är min senaste. Men vilken är egentligen bäst? Detta är alltså den vita grappbollen från For Freestyle och är min senaste tricksboll. Detta var min första från Monta och den har fått ut så många år av träning. Så detta är alltså vad vi kommer göra idag. Testa båda fotbollarna i en träning och se vilken som är bäst på olika sätt. Men först lite bakgrund. Detta är hur den brukade se ut. Det är ganska stor skillnad alltså. Och det här är ett av de första klippen jag har med bollen. Det är från januari 2018 då jag hade tränat panna och ground moves i ungefär 4 månader. Ganska sjuk nivå egentligen, efter bara 4 månader. Och nu så går vi vidare till den vita tricksbollen som ni redan känner till säkert. Den finns på freeskills.com, våran webbsida. Där kan man köpa den vita tricksbollen. Men nu sätter vi igång med videon. Detta är egentligen inte en tricksboll, det är en streetfootball, så den är bra för streetfootball, panna och ground moves. Så egentligen är videon helt meningslös, men vi kör på ändå. Du ger mig några kombos då. Alltså det är självklart, progtröjan på, då blir det kombos. Får se kepsen. Gugget. Jajamän. Och nu kommer med streetbollen då. Lite ground moves. Oj. Oj. Där satt han. Ja, en hacka då. Jag älskar egentligen båda fotbollarna, men de är bra för olika saker. Tricksbollen för tricks givetvis, freestyle och så vidare. Och streetfootballen för streetfootball, panna och ground moves. De är bra båda två, men på olika saker alltså. Trickshot! Bang bang! Bang bang! Kör vi! Så vi får alltid frågan, kan man skjuta med tricksbollen? Det är klart man kan skjuta, kolla här då.
Alltså bara kolla nu då. Okay. Sen är frågan om du kan skjuta. Ja, jag kan. Kolla då. Kör. Kolla. Oj! Roberto Carlos. Ah. Okej. Okay. Just det. Är det Roberto Carlos? Det är Roberto Carlos. Kolla nu då. Trixbollen. Trixbollen går att köra fotboll med. Så alla ni som frågar, där har ni svaret. Roberto Carlos. Yes. Basketskillsen. Basketskills också. Nej. Nej. Basketskillsen. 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 Nej. Basketskillsen. Alltså, det är så dåligt. Basketskillsen. Alltså. Basketskillsen. Nej, alltså. Kolla här nu då. Basketskillsen. Åh. Vi kommer aldrig ticka. Yes. Yes. Bang bang. Bye bye. Den går inte sönder med stora studsar i alla fall. Så vill man ha en tricksboll finns på freeskillers.com. Vi ses. Basketskillsen. Vi är klara.